vill veta vad jag heter. Ställningar och mer, 20 plus på termometern. Vändningarna sker, ont av mina centimeter. Sen tillbaka till kvarteret, då blir jag jagad av Peter. Är det du som är Peter? Tjena på er och välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Hoppas du mår fett bra idag. Jag mår fett bra för ni kommer få se en riktigt nice video som jag gjorde precis. Det jag har gjort idag är ett lyric prank. Alltså jag går fram till folk och liksom så här sjunger lite olika lyrics från olika svenska låtar. Ja, ni får se deras reaktioner liksom. Det blir fett bra. Om ni är nya på den här kanalen, glöm inte att prenumerera för att inte missa nya videos. Tumma upp den här videon om ni redan är taggade och glöm inte heller att sätta på notifikationer, alltså ringklockan, för att inte missa när jag lägger upp en ny video på den här kanalen. Följ mig också på Instagram och Snapchat, Daniel Norlin heter jag där. Jag brukar lägga upp så här behind the scenes när jag filmar pranks, sketcher, fett coola bilder och allt möjligt. Så hoppas jag att ni är taggade på den här videon och så kör vi igång direkt. Visst är det fett blåsigt? Ja. Det är den, det är den, jag lovar dig, det är den, det är den, det är den, jag lovar dig. Jag ska bara fastna på mitt huvud, men vet du, kan ni inte sjunga med mig? Jag ber dig. Vi kör nu. 1, 2, 3. Kom igen. Fett kul, kom igen. Det är den. Kom igen. 3, 2, 1. Positiv, inte negativ, relativ, väldigt kreativ. C'est la vie, lever c'est la vie. Lemon weed, te med lemon i. Glider anonym. Svara du, svara vem är. Ta den zut. Spelar du en video eller? Nej, jag försöker alltså, träna. Jag ska uppträda. Röker zut, bygger terapi. Oj, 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 bästa bror. Spelar du inte en video? Nej. Vad är det där då? Jaha, det är så här, jag ska spela en video. Tror du verkligen han bryr sig? Tror du verkligen han bryr sig? Hej, det är du man, vad händer? Jag håller på så här, sjunger lyrics in public. Så här. Photoshoppar ni era bilder på Instagram? Daniel. Med fot... Va? Jag fotar. Gör du? Ja. Photoshoppar, alltså dina bilder. Nej. Inte? Gör du? Helt seriöst. Abo, vad du är skön. Ingen Photoshop, bling bling. Hela tullen riktar dig upp ting. Helt seriöst. Vad gör du med din gött? Använder ni typ Photoshop på Instagram? Nej. Inte? Because I look good. Men använder ni så här Photoshop på bling bling typ? Bling, vad fan är det? Ja, men bling bling. Alltså så här typ. Ja, nej. Helt seriöst. Abo, vad du är skön. Aha. Bling, helt seriöst. Abo, vad du är skön. Okay. Ingen Photoshop på bling bling. Hela tullen riktigt real thing. Helt seriöst. Vad gör du med din göt? Hallå, kan ni sjunga med? En låt? Daniel! Tja! Jag ska sjunga med dig. Är det någon som står och filmar? Alltså manna, du måste gömma dig bror. Vad är det här? Ja, det är lugnt, tack i alla fall. Vad säger du? Om jag vill ha tofflor. Ska du slå mig? Have you heard of this ZE, you know? Positiv, yeah, inte yeah, negativ. Yeah, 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 let's do it. Yeah. Positiv, inte negativ. I don't know about this. I don't know about you rap, bro. I dance. I'm rapper, but I don't... I know. You dance? Yeah. Can you show me some moves? Right. I want to see you dance. All right, right now. Actually, I want to see a rap battle with you and him, the cameraman. Okay. I want to see a rap battle right now. Rap battle. Oi! Good job, man. Good job.
Bästa, så ni måste följa Rezdar Bakri på alltså, Instagram. Vad lägger du för situationen? Bästa. Det är bra, det är kul. Fett bra, fett bra. Är ni positiva? Positiv. Ni är positiva? Ja. Positiv, inte negativ, relativ, ja. Väldigt kreativ. Ja. Sälla vi, lever sälla vi, glider anonym, svara du, svara vem är ni? Ja, någonting eller vad? Röker resut, bygger terapi, mannen det är en bluff, terapi, du? Det är sex och weed. Och du? Ja, jag är positiv. Inte negativ, relativ, väldigt kreativ, sälla vi, lever sälla vi, la vida locka. Vi har gått för långt nu för att stanna. Spela ärligt nu, inget annat. Du, det är ingen här, jag är full på fred. Vi bara snacka skit, men du vet vad jag menar. Hoppas vi är mer än att ligga för varandra. Vi har gått för långt nu för att stanna. Spela ärligt nu, inget annat. Du, det är ingen här, jag är full på en fred. Vi bara snacka skit, men du vet vad jag menar. Hoppas vi är mer än att ligga för varandra. Har ni hört den låten? Är den bra? Var jag bra på att sjunga eller var dålig? Vad sa du? Gillar du så här hårda tag? Nej, men bara hårda tag så här. Jo, du gillar va? Jag vet att du gillar hårda tag. Du gillar hårda tag, jag hade mjuka händer. Mjuka vänner hade hårda känslor. Nej, vänta. Du gillar hårda tag, jag hade mjuka vänner. Mjuka känslor hade hårda vänner. Nej, du har bars alltså. Har jag? Ja, du har bars. Men där är hovet, bror. Där är hovet. Ja, men jag är kär att det är känt. Ja, men där, jag är känd nu. Ja. Där vi filmar. Hur mycket kommer det här få? 30 000 kanske? Ge mig en shoutout. Ja, men säg, vad heter du då? Hur ska jag ge dig en shoutout? Vad heter du? Jag söker upp. Daniel Norlin. Du måste säga nu så att jag kan ge dig en shoutout direkt. Daniel, jag skriver på kommentaren, okej? Okay? Man hör allting. Säg shoutout, shoutout till Hamid. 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 Men Hamid var på Instagram eller vart? Ja, Hamid Nyroman på Instagram. Hamid Nyroman. Lycka till, du har bars alltså. Fortsätt. Tack bro, det där är hovet, det där är inte jag. Hon vill veta vad jag heter. Ställningar och mer, 20 plus på termometern. Vändningarna sker, ont av mina centimeter. Sen tillbaka till kvarteret, då blir jag jagad av Peter. Är det du som är Peter? Vad heter du då? Kid. Heter du Kid? Ja. Ja, jag tror det var Peter. Jag ska, vi håller på att filma ett prank bara. Ja, jag såg det. Bästa. Det är lugnt om du är med på YouTube va? Poliser får vara med, du vet det själv. Enligt lag. Jag får vara med. Ja, high five. Jag driver. Ja, det är så bra. Var det bra sjungat så här? En gång till? Hon vill veta vad jag heter. Ställningar och mer, 20 plus på termometern. Vändningarna sker, hon tar mina centimeter. Sen tillbaka till kvarteret, då blir jagat ut av Kid. Jag håller på att filma där borta, så ett prank. Ja, jag förstod det. Ej, grabbar, jag skojar bara. Jag driver. Vi filmar där borta. Jaha. Det är så här lyric prank, du vet. Nej, det är grabbar. Har du så bra? Jag driver. Nej, vi håller på att filma egentligen där borta. Ni kanske såg kameran, eller hur? Ja, jag såg det. Vi bara, fan! Bästa tjejerna vi filmar där borta. Väldigt bra. Så där, jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Tumma jättegärna upp den om ni tyckte om den. Och jag tänker så här att ni kan kommentera exakt vilka lyrics ni vill att jag ska säga i part 2. Om ni nu vill ha en del 2 på den här videon. Så kommentera liksom så här lyrics från svenska låtar. Så här nice, populära låtar. Liksom den delen som ni vill att jag ska säga eller sjunga liksom. Så kommer jag göra det i del 2. Så hoppas jag att ni som varmt har en fortsatt trevlig dag. Och så syns vi i nästa video. Bye bye. Positiv, inte negativ, relativ, väldigt kreativ, sälla vi, lever sälla vi. Vänta, vi kör så här bara. Eller, ja. Nej, jag skojar.